Här är fyra övningar som passar dig som är gravid i den andra trimestern. Nu har ju magen börjat växa och kroppen förändras i och med de hormonella påverkningar som sker på kroppen. Så, övning nummer ett är knäböj med hantellyft. Och då kan man välja, antingen så jobbar man med knäböj och sen ett hantellyft. Och då jobbar vi med rakt ut och framåt. Så knäböj, rakt ut och framåt. Om man vill så kan man göra lite tuffare. Och då kombinerar man knäböjen med hantellyftet. Raka handleder när du lyfter hantlarna. Och en stark och stolt hållning i din knäböj. När du gör knäböjen så är det viktigt att rumpan går bakåt. Och att knät inte passerar tån. Lång hals. Sänker ner axlarna. Jobba med lår och rumpa. Övning nummer två är rodd. Jobba med gummiband. Här kan du kombinera rodden med knäböj. Så antingen dra bak i rodden, sänker ner axlarna, drar in armbågarna och sen en knäböj. Rodd och knäböj. Lite tuffare variant. Då kör vi rodden och kommer ner i knäböjen samtidigt. Suger in naveln, hela tiden tänker på det starka magstödet. Övning nummer tre. Här kan du ta en handduk eller en tröja eller någonting som du viker ihop så att du får någonting att klämma åt mellan knäna. Vi ligger på rygg. Vi placerar handduken mellan knäna. Sätter i hälarna i golvet. Genom att knipa med låren så ökar vi engagemanget på insidan på låret. Och får även till rumpan väldigt bra. Press upp så högt upp som du kan. Så att du får en rak linje från axel till höften och till knät. Spänn i skinkan. Kommer ner. Här har du jättebra möjlighet till att aktivera bäckenbotten. Så försök i den högsta läget kunna knipa till lite grann innan du släpper ner. Övning nummer fyra. Ska behöva en stol. Vi jobbar med en hantel. Vi ska jobba med baksidan av axeln. Jätteviktig muskel för hållningen som gravid. Här kan du ha ganska brett mellan fötterna så magen verkligen får plats. Slappnar av i nacken så att inte axeln åker upp mot örat. En lång hals. Lägger över lite tyngd på handen som ett stöd. Och sen lyfter vi upp hanteln utåt sidan. Här är det viktigt att skulderbladet aktiveras ordentligt så att det inte bara axeln som lyfter, utan hela ryggen. Bromsar du ner ordentligt på vägen ner så blir det lite tuffare.